Ja, då säger vi varmt välkomna till säsongens sista avsnitt av Powerplay. Och vi gör det med HV71 som svenska mästare i SHL säsongen 2016-2017. Stort grattis till HV71. Och jag sitter här med mina härliga parhästar Uffe och Kajsa. Kajsa, hur mår du? Du var ju på plats. Ja, det var jag. Jag mår bra och jag var på plats. Det var så sjukt, sjukt häftigt. Jag hade aldrig varit i Kinnarps innan och jag måste säga att jag valde en ganska bra dag att göra mitt premiärbesök på. Det var magisk stämning. Du var ju där privat också. Du satt ju liksom med i, inte i någon klack så, men du var med i publiken. Exakt. Och ja, precis. En kompis med mig hade en biljett över och... det var skithäftigt att inte vara där i liksom, jobbsyfte, för då är man så himla upptagen med annat. Liksom. Nu kunde man verkligen så här, supa in hela den här atmosfären och kolla på folk och liksom, verkligen njuta av den underbara stämningen. Det var så mäktigt. Jag sa det när du skulle gå in till övertiden att... Alltså jag är så glad att jag inte hejar på något av de här lagen. För att jag såg så mycket panik i folks ögon. Liksom. Det var... ja, stämningen kunde verkligen skäras med kniv där. Det var... Ja. Det var ju en del Brynäs folk på plats, va? Absolut, ja. Det var det. Hördes de någonting? Ja, det gjorde de. Mm. Jag satt ganska nära deras klack. Så att jag hörde, stundtals hörde jag nästan dem mer faktiskt. Men det är såklart att så fort... HVs klack drog igång, så då hängde jag arenan med. Liksom, så att, det var magiskt. Och sen så är jag, som många redan vet, en sån sjuk sucker för guldscener. Det spelar liksom ingen roll vilket lag, vilken sport eller liksom vilken nivå. Jag är bara helt såld på det där. Så vi stod kvar väldigt, väldigt länge och bara njöt. Det var skithärligt. Ja, Uffe, vad ska man säga? HV71 mästare den här säsongen. Det var väl inte så många som hade tippat i september. Oh, fan, vi tippade inte ens där förra veckan när vi satt här. Nej, det var precis. Peter inte här nu, men han sa att de skulle vända och vinna. Så ja. han borde ju vara den som tar emot hyllningen här då. Nej, men alltså, det är en remarkabel resa de har gjort faktiskt. De har ju haft otroliga problem i den här klubben under flera år. De har haft inre stridigheter med tränare. De har haft svårt att få till bra kontinuitet i verksamheten, tycker jag. Det har varit mer skandalrubriker och svarta rubriker än vad det har varit positiva. Men det som man kände från förra säsongen till den här säsongen var någonstans att de lyckades få kontinuitet. De lyckades behålla väldigt många viktiga spel och byggde utifrån det. Ledarna i staben blev ett år rikare på erfarenhet och ja, det började kugga i. De fick fyra producerande formationer och ja, i slutspelet så har de ju stundtals varit ostoppbara. Brynäs har ju satt dem verkligen på prov och det hade verkligen kunnat gå åt vilket håll som helst. Men häftigt avgörande att två Jönköpingskillar liksom, på något vis... samarbeta fram det avgörande målet där i sadden också. Verkligen. Alltså Simon Önruds intervju där med Simon direkt efter matchen. Och det är så härligt att se. Alltså alla såna här guldintervjuer är ju härliga. Men den här var på något sätt lite extra. Han pratade ju om det också. Hur mycket det betyder för honom. Att han som är uppväxt här får avgöra på övertid i match 7. Det är liksom så här, ja, det är klart man har drömt om det här på något sätt. Men att sen få vara med om det. Jo, men att göra det i sin egen hemstad. Ja. Inför fansen, liksom för laget som är ens moderklubb. Alltså det går ju inte att... Det är Hollywood-manus på det. Ja, men den här finalserien hade... Jag får nästan lite gåshud nu. Ja, jag med. Jag blir men alltså, och den här finalserien, det är första gången någonsin som det en finalserie går till match 7. Och det blir övertid. Och för du sa något att i NHL så har det skett 2 gånger på... Ja, på typ 100 år. Det har inte hänt sedan 1954. Så det säger en del om hur unikt det här egentligen är att få uppleva någonting sånt. Härligt för med Chris Abbott här med sin stödkrage. Jag hoppas att han är på bättringsvägen, men det ser ju ganska roligt ut. Speciellt med hans extremt uppknäppta skjorta där för att få plats. Man får inte lägga för slips där, inte? Nej, verkligen. Ja, alltså... Och den här finalserien var väldigt jämn, som du var inne på, det kunde nästan gått hur som helst. Vi ska absolut inte fronta HV någonting här, men överlag slutspelet, vi hade ju Frölunda-Skellefteå i kvartsfinalserien som
kunde sluta hur som helst då. Förvisso okej, HV kör ju över Färjestad i sin kvartsfinalserie, men det fanns flera sådana här slutspelsserier. Ja, Brynäs förhållande också, sjunde avgörande som Kajsa var på i Skandinavium där, också en sån match liksom. Det, jag tycker, om man nu ska titta efter symptom, så känns det väl här som ett bevis för att SHL har blivit jämnare och jämnare. Liksom att det blir lag som, jag menar, Brynäs var ju, de var ju inte riktigt så här uppe i toppen av tabellen, men lyckas ändå ta sig ända till final och pressar tvåan i grundserien till en sjunde avgörande match, till och med förlängning. Så det är väl ganska kul ändå att det på något vis blir sådana här situationer, att det inte är så långa distanser klubbarna emellan längre, som jag kan känna att det har varit stundtals. Sen är ju idrotten brutal med det att det måste finnas en förlorare också. Och det är ju, alltså, att förlora en finalserie, och speciellt på det här sättet, alltså att det går till övertid och alltså som Brynäs, alltså en hel säsong. De hade 3-2 i matcher, ska man komma ihåg. Ja, det är också. De hade chans att avgöra på hemmaplan. När jag var där i torsdags liksom, och allt var faller platt. Den smärtan. Samtidigt som jag, mina fansen måste vara otroligt stolta över vad deras lag har gjort, för att det var väl ingen som hade räknat med det här inför säsongen, tror jag, heller. Nej, precis. När man låter det gå några veckor, så, eller kanske några månader, så det är klart att det måste finnas en stolthet i Brynäs. Men kände du av det där någonting? Eller det var ju väldigt mycket fokus på HV såklart där på plats. Men... Ja, alltså det är klart att Brynäs klack stod ju knäpptysta liksom. Förutom när Brynäs-spelarna då åkte fram och tackade för stödet. Men det var ju väldigt, väldigt dämpat i Brynäs-lägret såklart. Men heder till Brynäs som stannar kvar på isen. Ja. Det händer väl ganska ofta. Det tror inte att jag hade gjort. Försvinna därifrån så snabbt man bara kan liksom, för att slippa. Liksom. Men de stod kvar länge och väntade på att få tacka och ta emot silvermedaljen och sånt där. Så att det, det var stort av dem faktiskt. Ja, men faktiskt. Jag tror någonstans också att precis, alltså, det är klart att det svider som fasen nu. Men jag tror att de redan har gått upp på Twitter, Brynäs, och sagt att de var extremt stolta över silvret. Liksom. Så att någonstans så kommer de nog att landa i det också och känna att de kan bli starkare av det. Liksom. Ja, absolut. Och HV71 vinner för första gången sedan 2010. Då besegrade man Djurgården i en finalserie. Och målvakten Linus Sundström kommer just från Djurgården, där han blev ratad. Och nu spelade han en finalserie och vann dessutom. Bara den storyn är rätt intressant. Och sen har vi också med Linus som har ADHD och Asperger. Och det fick ju lite taskig eftersmak när han berättar då efter matchen att, nu ska jag säga så att jag säger rätt här, att han fick utstå en del skit från Brynäs, kallades bland annat särbarn. Och då var det ju en del som tyckte, dels från Brynäs håll då, att så här, ja, men det blir lite töntigt att hålla på och gå ut med det där i media, för att det trash-talkas en hel del. Det här blir ju på något sätt, tycker jag, en annan grej än att man kanske håller på och försöker trash-talka med att liksom, du är riktigt usel idag, eller jag kommer göra mål på dig eller så där, eller din sopa. När han lider av de här grejerna, som man förvisso säkert också använt till hjälpt honom på många sätt, men det blir ju på något sätt en slags mobbing, och jag tycker att det är lite skillnad på faktiskt vad man säger. Det här tycker jag personligen inte är okej. Sen visar det sig att det kan vara från en person bara, men det gillar nog som det är. Det fick lite taskig eftersmak där. Inför JVM förra året så Linus Sörjesson gjorde någonting förbannat jäkla modigt. Han gick ut och tog på sig en roll som en slags talesman och symbol för de här diagnoserna. Han vågade gå ut och berätta om vad han själv hade upplevt, hur jobbigt det hade varit. Och liksom för, han gjorde det, tror jag, till stor del för att han insåg att han var i den positionen att han kunde hjälpa andra som led av samma problem. Och som kanske inte har fått en liksom, acceptans för sina problem i samhället. Han lyfte de här frågorna och gjorde det till en grej. Och jag tror att det har betytt otroligt mycket för väldigt många att han gick ut och tog på sig den här rollen. Och då får det här kastat i ansiktet under en finalserie. Jag tycker det är ovärdigt den eller de spelarna som har gjort det. Det är otroligt skamligt faktiskt.
Verkligen, jag tycker det är viktigt. Alltså många var väldigt så här att bara, men det är en onödig diskussion att ta direkt efter ett guld och åka och fira istället. Men jag tror det är just såna här saker som, det är det här som är det viktiga, att man faktiskt vågar ta i det. Även om han är superlycklig och liksom vill gå ut och festa och bara njuta av sitt guld, så inser han att det här är viktigt att jag tar upp nu. Jag kan inte bara låta detta rinna iväg. Och uppenbarligen så har han ju inte påverkat så himla mycket av det rent prestationsmässigt, men han kan säkert rädda andra, med att gå ut med detta kan han säkert rädda andra från att detta händer dem liksom. Alltså om han öppnar upp för en debatt som gör att vi alla kommer fram till någonting, till att folk börjar jobba mer med sina värdegrunder, då kanske fler killar och tjejer kan skonas från sånt här beteende liksom, i framtiden. Ska vi säga det, att Brynäs gick ut via sin Twitter och sa att de skulle gå till botten med det här och att det här inte är okej. Okay. Mm. Så att de har ju vad det verkar i alla fall, så de har inte gjort det här till någon struntsak. Nej. Det är ju så vad som händer. Sen vet man inte. Det låter ju oftast bra utåt sett, men vi får ju aldrig veta. Det var ju samma Nygren och rasistskandalen där. Färgstad, ja. Ja, precis. De sa att de skulle sköta det internt och liksom, ja, ta i med hårdhandskarna eller hur de nu. Men vad som egentligen skedde bakom lyckta dörrar, det vet vi aldrig. Sen tycker jag också att, som du var inne på Kajsa, att en del tycker att så här, varför ta det här när du vinner guld? Jag tycker också att det är ett rätt tillfälle att göra det när strålkastarna är på dig. Exakt. Och media är där och lyssnar, och väldigt många som kanske inte vanligtvis tittar på HV71 Brynäs, om det hade varit en seriematch, tittar nu. Mm. Det är väldigt många som lyssnar, det är väldigt många som tittar. Mm. Nu vet jag inte om Linus hade det i tanken att så här, nu ska jag lyfta fram det här. Jag tror att min känsla var att det bara kom spontant för att han hade fått höra det där under matchen. Men då tycker jag att vill man lyfta upp det här, och vi kan ju inte förstå hur det är att växa upp och leva med de här diagnoserna. Nej. Och han har ju pratat själv om att han har blivit mobbad för det, hur tufft det har varit. Jag tror att det är svårt att sätta sig in hos en sån person hur jäkligt det är. Och sen är man på den här nivån och fortfarande för av vuxna människor. Så jag tycker liksom så här, det är helt rätt. Sen kan jag hålla med om att i andra grejer, att när det är, vad ska man säga, vanligt trash talk. Ja, men det är skillnad på trash talk. Då, det kanske man inte behöver lyfta fram, för att det på något sätt ingår i sporten, och det är inte bara i hockey. Mm. Ja, men som sagt, jag tror det var viktigt att han tog det för alla de här människorna som han har blivit en förebild för. Alltså sedan han gick ut med detta då i samband med JVM där. Så, alltså, för alla de personerna så tror jag att det var jätteviktigt att han faktiskt gick ut med detta så fort som möjligt. Liksom. Mm. Jag tror att det är bra att det vädras lite grann. Så att sådana här attityder, jag menar, folk som åker och säger sånt här, de poletten kan ju inte ramla ner helt och hållet där. Så jag tycker det är bra att få en debatt kring det här så att folk fattar, kanske får större förståelse för vilken smärta det är att leva med de här diagnoserna. Så, ja. Vad säger vi om hans säsong då? Fantastisk. Jag hade inte, visst, han har gjort jättebra på JVM och allting, men han var ju andra målvakt i en allsvensk klubb för den här säsongen. Så jag tror att jag och kanske de flesta av mig såg honom som att, ja, men här är bra, det här är en ung målvakt som HV kan bygga på framöver, och han kanske kan bli något inom några år. Man tänkte ju att, ja, men Fredrik Pettersson Wendt är liksom beprövad SHL-målvakt. Han måste ju vara första keeper där. Men Linus har ju bara gått från klarhet till klarhet. Och man var lite så här inför slutspel. Ja, visst, bra grundserie, men det stod ju typ 21 matcher. Nu är det slutspel och nu är det helt annat. Men det spelar ingen roll. Men det var ju samma sak i kvarten då. För då var det så här, ah, men vadå? Han blev inte riktigt testad. Liksom, så här. Och sen så bara, fast ja, det här blir rätt bra. Liksom. Och sen visst, finalserien Brynäs kom ju åt honom några gånger och fick in kanske någon lätt puck här och där. Men ser man över helheten så är fantastisk. Han var väl en liksom av spelarna man pratar kring, Stefan Lee Memorial Trophy där. Att han kunde kanske vara en av slutspelets mest värdefulla spelare. Och modigt av HV också att satsa på honom. Absolut. Mm. Och apropå Stefan Lee Memorial Trophy, alltså slutspelets MVP, så blev det ju då Simon Önnerud. Mm.
Vad säger du om det valet? Ja, jag och Kajsa var ju faktiskt med och röstade fram honom. Så att, vi är jättenöjda. Ni är nöjda. Ni är nöjda. Ja, vi är nöjda. Nej, men alltså, det var ju rätt kul för att redan innan, alltså, omröstningen var ju avslutad redan innan han gjorde det här avslutande målet. Och det blev ju bara pricken över iet. Jag tyckte att det hade inte spelat någon roll vem som hade avgjort för HV, så hade han varit där i alla fall. Han har ju vräkt in mål. Han reser sig från den där tuffa tacklingen han fick från Lukas Kihlström i, var det match 3 eller något sånt där, och bara fortsätter röra sig in mål. Så fantastisk spelare som har genomlidit massor med skador under sin karriär, alltid liksom kämpat lite i motvind, var tvungen att lämna HV ett tag, gå till Timrå och Modo och bygga upp karriären där, och nu är han ju landslagsmässig. Det är väl, hade det funnits lite mer tid inför VM här, så hade ni inte förvånat mig om han hade tagit en plats faktiskt. Det var ju lite roligt faktiskt, för att när det blev övertid så la ju vår samarbetspartner här Nordicbet upp ett spel. Mm-hmm. Att man kunde spela på vem som avgör här. Så var det två spelare från vardera lag. Så vem avgör? Mm. Och då tog de poäng bästa. Då var ju bland annat Simon Önnerud då med. Det gick man ju in och la in ett spel på. Så då vart man ju glad. Jag la faktiskt ut på Twitter att jag trodde att han skulle avgöra innan också. Fick rätt. Snyggt. Så. Ja. Jag hade ju liksom fyra spelare att välja på där. Så att, då blir man ju lite extra glad där som neutral och åskådare i det här fallet då. Lite kort bara, HVs framtid då? Vad tror ni om den? Det känns väl som att de har lagt en ganska bra grund. De kommer ju att tappa många spelare. Det är ju lite av framgångens pris det här. Att går det bra för en klubb? Det har vi sett Frölunda i fjol, Skellefteå flera gånger innan dess, även Växjö. Så då kommer ju spelarna kommer att få NHL-erbjudanden och kommer att få feta erbjudanden från KL. Så det är ju redan en hel del spelare som är på väg bort här. Men det verkar väl som att de får bolla Linus Söderström och flera av andra tongivande spelare. Så jag räknar väl kallt med att HV kommer att vara ett topplag även kommande säsong i alla fall. Det är ju lite på sin plats också att vi summerar säsongen och alla höjdpunkter som har varit, och Uffe, du har ju gjort en lista här på höjdpunkter från säsongen. Och här har vi då plats 5, Oskar Alsenfelt och Malmös succé. Det är ju ett lag som man kanske lite glömmer bort här nu i slutspelet, men vilken säsong? Ja, nej, men Oskar Alsenfelt, sättet han studsade tillbaka på efter det här fjolåret när han kom hem till Malmö med, liksom med massor med press på sig, drabbas av skada tidigt och får hela säsongen spolierad. Och sen kom han tillbaka på det här sättet i år, bara så in i bängen jäkla bra mellan stolparna att Malmö går så långt som de gör. Alltså de tog sig till semifinal, vilket var... Jag trodde inte ens att de skulle gå till slutspel, för att vara ärlig och säga. Så all heder till Alsenfelt och den fantastiska säsongen han har haft. Han förtjänar alla hyllningar han kan få. Jag tycker bara märkligt att landslagsledningen inte har insett hans storlek och storhet också. Nu har ju de fått andra bra målvakter som har blivit tillgängliga för VM här, men han har ju inte testat sin del av säsongen, och det är faktiskt ganska anmärkningsvärt, kan jag känna. Där har vi ju bara ett instick här. Viktor Fast som... Precis, klar för Växjö. Klar för Växjö, som kom med under VM. Ja. Ja, vi går vidare, och på plats 4 har vi tronskiftet och just Skellefteå här som missar final första gången på 6 år. Ja, precis. Alltså, de gjorde ju ändå ett bra slutspel. De hade ju en ganska betryggande ledning där mot Frölunda, men lyckades inte knyta ihop säcken riktigt. Och någonstans så, de har ju 6 raka säsonger med final. Och nu tar de inte sig förbi kvarten. De hade en rätt tuff grundserie också, slutade 6 till slut eller så. Så det var Skellefteå stod inte riktigt att känna igen när man ser till helheten, och nu fick ju Fredrik Öberg, som var den som tog över laget efter Hans Wallson här för oss inför den här säsongen, han fick sparken här i veckan. Så man undrar ju lite så här, hur står det till i Skellefteå egentligen? Nu gjorde de en bra värvning idag och plockade in Brynäs back Jonathan Pudas, som Pudas ska man tydligen säga, Lasse Grönqvist lärt mig, som har otroligt mycket uppsida och blir jättespännande att följa. Men jag tror att Skellefteå har lite att jobba med där. Försöka hitta tillbaks till sin vinnarmentalitet igen. De har ju alla förutsättningar ekonomiskt och sportsligt för att kunna göra någonting bra av det. Men
Vi får väl se om det här var en bara en bula i vägen eller om det kanske är ett tronskifte på gång där. Men det känns som jag sa tidigare att SHL har blivit jämnare. Det är fler lag som utmanar nu och det kommer att bli tajtare. Jag menar, Skellefteå, det var ju något år sedan de vann grundserien med typ 20-30 poängs marginal. Den tiden över. Mm. Det är väl härligt? Ja, det är underbart faktiskt. På plats 3, Rasmus Dahlin, Frölundas supertalang. Ja, vi har varit inne på det tidigare, hyllat honom ganska ordentligt här. Nu är han ju 17 år gammal, men han har ju kommit in och varit en otroligt frisk fläkt. Och svensk hockeys stora framtidsnamn har liksom the sky is the limit. Liksom. Det finns inga gränser för hur bra han kan bli. Samtidigt så vill jag ju säga det också att man sitter här och tokhyllar en 17-åring. Att man måste vara lite försiktig med de här unga killarna också. Alltså, man måste ta ett ansvar. Jag som journalist eller vi som hockeyfans och så här. Att man måste komma ihåg att han är otroligt tidigt skede av sin utveckling. Det kan hinna hända så himla mycket. Det skador, bakslag, vad som helst. Och då sätter den här pressen som vi väl har bidragit allihopa till att göra på en 17-åring. Jag tror att man måste se det i lite ett större perspektiv också. Alltså den här killen har alla förutsättningar. Men det kan vara bra genom lite liksom, utrymme och andas också. För den här säsongen som kommer ju om... Om man tycker att han var uppvaktad nu, så nu går han in i den här säsongen när han ska draftas. Yeah. Och tippas gå kanske till och med nummer 1 i hela NHL-draften 2018. Så då kommer ju pressen att bli ännu större på honom. Så jag hoppas bara att Frölunda har en plan för liksom hur de ska ge honom lite andrum och syre för att liksom kunna koncentrera sig på det han gör bäst. Mm. På andra plats har vi ju faktiskt Dala-derbyt i SHL-kvalet. Underbart. Jag hade förmånen att få upp och uppleva några av de här matcherna mellan Mora och Leksand och det var ju magiskt. Det var, dels hockeyn tycker jag var riktigt bra. Mora spelade en otroligt frejdig och fartfylld hockey. Leksand hade lite större problem, men just inramningen kring de här matcherna, man såg hur fansen bondades fram och tillbaka och kastades mellan hopp och förtvivlan. Det var otroligt häftigt. Jäkla, liksom två jäkligt små orter och så hamnar jag i fokus på det sättet i hela Sverige egentligen. Jag får faktiskt nackhåren resa sig bara jag tänker på liksom inramningen som var kring några av de där matcherna. Det var helt otroligt. Och så häftigt med Mora som gör den här resan. Tyvärr får de inte behålla Jeremy Colliton. Han flyttar hem till Kanada eller USA nu. Och så vi får se hur de kommer klara sig SHL, men deras resa dit var minnesvärd verkligen. Mm. Och på första plats blir ju givetvis finaldramatiken. Ja, men vi har ju varit inne på det tidigare. Jag kan inte minnas under min livstid eller så länge jag har följt hockeyn någonting liknande. Det är klart man har ju sett dramatiska finaler tidigare, men aldrig när det varit bästa av 7 matcher. Och en sån avslutning med förlängning i den 7:e avgörande matchen, det är liksom, nej. Den där finalserien hade i princip allt. Mm. Nej, men alltså, jag får ju typ hög puls bara jag tänker på det. Nej, det var otroligt att få uppleva det där. Alltså bara så här, jag kunde tyvärr inte vara på plats i Jönköping, så jag stod faktiskt med min iPad och tittade och hackade lök samtidigt och pratade i telefon med min flickvän. Och iPaden har en viss fördröjning. Så hon satt och kollade på tv och hon bara, oj, nu avgjorde de. Och jag bara, du säger inte vilka det var som avgjorde nu, för jag vill se det. Hon bara, de är glada. Tyst! Så det var, och sen så kom målet där typ en minut senare. Så jag fick ju liksom stå och skälla på henne där för att liksom, hon inte skulle avslöja. Jag vill se det här. Så, ja, men det är helt, alltså den förlösande känslan hos publiken när folk bara flyger upp. Det finns ju få saker som liknar det där alltså. Ja. Det är så otroligt. Och för du pratade lite om jämnheten som vi kommer få se här och har sett i SHL. Vad tror du om kanske, om jag kallar dem för lite så här sovande jättar, typ som Färjestad och Djurgården exempelvis. De här lagen som har legat och bubblat lite. Malmö till viss del också.
Ja, om vi börjar med Färjestad och Djurgården så känns det som de har fortfarande en resa framför sig. Jag tycker att Djurgården är på rätt spår med Robert Olsson och hela den filosofin som de har byggt kring honom och sättet att leda laget. Jag tror problemet för dem är att ha råd att hitta spelare som passar in i deras spelidé. För att de har ju inte Frölundas eller H71s ekonomi, så de kan ju liksom inte locka till sig de här spelarna som är skräddarsydda för det de vill liksom uppnå. Så de måste ju bli bättre på att liksom bygga sina egna talanger, lyfta spelare som de har värvat från kanske hockeyallsvenskan och sådär. Jag tycker inte de lyckades fullt ut med det den här säsongen, så att de har utmaning framför sig. Färjestad också lider väl lite mer kanske av den här bilder, självbilden av sig själva som Sveriges stora lag. Och det har väl gått, ja vad är det, 6 år sedan de vann sitt senaste SM-guld, och under den perioden så har det blivit ganska tydligt mer och mer för varje år att de tillhör inte den här absoluta toppskiktet i svensk hockey längre. Så de måste ju också börja jobba mer långsiktigt för att bli en maktfaktor att räkna med. Malmö, kul, frisk fläkt, känns som de har något bra på gång. Bra coachade av Peter Andersson, har en del riktigt spännande nyförvärv på gången för den säsongen, så att jag tror att Malmö kan säkert etablera sig som ett topp 8, kanske till och med topp 6 lag här inom det närmaste året. Nu hoppar jag tillbaka lite här, men Kajsa, har du några sådana här höjdpunkter som du skulle vilja lyfta fram? Bra fråga. Jag berättade ju om det förra gången, hur det här momentet när Rasmus Dahlins, egentligen massa olika dragningar, men när jag bara blev helt tårögd då all kroppsbehåring som någonsin finns bara ställde sig upp. Men också, som jag sa, alltså alla guldscener. Alltså jag kan knarka på det. Alltså. Det är det bästa jag vet. Jag kan ju hamna i YouTube-träsket liksom, och bara kötta igenom. Så att finalserien är en helt, det är ett sjukt stort minne som jag tar med mig. Ja. Hockeysäsongen är ju inte helt över. Det vankas ju faktiskt ett VM här nu som startar i slutet på veckan här. Och Sverige inleder med att möta Ryssland. Hur tror du det kommer gå för Tre Kronor? Det ser väl ganska bra ut. De gjorde ju en ganska platt insats här i matcherna inför turneringen. Men med det laget de har så skulle jag säga att allt annat än semifinal vore ett stort misslyckande. Så höga förväntningar som vanligt på Tre Kronor. Men de senaste åren har man ju inte haft kanske lagen som man har blivit så här wow. Men nu har de ju några världens bästa backar. Liksom, och fick in William Nylander nu också som ger dem en offensiv spets och spetskompetens framförallt i powerplay. Så det här laget ska man ha höga krav på. Joel Lundqvist, kapten. Givet val, eller? Jag har sett att många klankar ner på det, men jag tycker att det är ett bra val. Han har otroligt mycket erfarenhet och motsats mot vad många påstår så skulle väl hävda att han fortfarande är en spelare att räkna med. Jag tror att alla som såg SM-slutspelet skulle nog hålla med om det. För han var bäst där ute. Det har svårt att förstå kritiken från någon som tycker att han inte är en spelare för landslaget. Och det pratar man ju också om i Frölunda, alltså vilken ledare han är. Ja, han är ju ovärderlig. Alltså han är ju Frölunda. Liksom. Så att, jag tycker inte heller att det är något konstigt med tanke på den rutin han har. Hur många VM är det han har gjort? Det här var ju 7 eller något. Ja, precis. Så att, vunnit 2 guld. Så. Ja, men exakt. Han känns som att han vet vad han ger sig in på. Liksom. Och det, ja, det, nej, jag ser inga alls konstigheter i det. Så vill ni hänga med och läsa om allting kring hockey-VM, då ska ni hålla koll på Hockey Sverige och svenska fans och givetvis Elite Prospect där ni kan kolla upp kanske lite nya stjärnor som dyker upp i de olika landslagen. Och med det sagt så rundar vi av säsongens sista powerplay. Shit! Lite vemodigt, va? Ja, vi skulle ha haft några skumpar. Hade vi haft lite tid? Ja, menar, vi har ju en tjej här som fyller 30 i veckan också. Ja. Så just det. Vi skulle behövt en tårta här. Men vi ska ju gå och fira den nu efteråt istället. Så. Ja. Ska vi? Ska vi inte det? Ja, visst. Det blir en dam nu. Ja, precis. Shit, ja. Lady! Ja. Nej, men jag är fan 30. Jag ska rocka 30, alltså. Ja, det blir bra. Du är inte långt borta heller. Jag är inte, nej. Tack för påminnelsen. Det kommer i höst. Ja, precis. Ja. Tack hörni för en härlig tack säsong. Tack själv. Och vi säger ett stort tack till er som har tittat och följt oss under säsongen.
Och ja, förhoppningsvis så ses vi nästa säsong också. Stort tack till er som har tittat. Vi hörs och syns snart igen. Hej då.